Så, nu är vi här. Perfekt. Läget? Det är bara bra. Ja. Ja, det ser vass ut. Ja. Nej, det vet jag väl inte. Herregud. Dubbarna är vassa i alla fall. Ja, jag ser det. Nej då. Nej, det här blir nog bra det här. Ja. Lite gärdeskörning idag. Perfekt för mig. Så att, ska vi se vad vi hittar på och gå igenom lite grunder och ja. Såna här bitar. Titta vad nice. Det är så här ser det ut när man är en enduroförare. Oj vad vackert. Titta. En dag på jobbet. Ja. Idag har vi en dag på jobbet. Ja. Så det är kul. Tjena. Fan, kul att se det. Detsamma. Ja. Jag har... Ja. Ska vi på plats? Ja. Nej, skitskoj. Vi har ju tur med vädret idag i alla fall, så det kunde varit betydligt ja, sämre. Ja. Och schyssta förutsättningar, så att det kommer bli bra tror jag. Ja, jag hoppas det. Mm. Läge själv då? Men det är lite pirrigt sådär liksom. Jag och några kompisar, vi var ju i fjällen och körde skidor. Ja. Och så var det en som körde enduro. Just det. Och så sa han, nej men vi ska köra enduro. Ni ska börja med det. Jaha, okej. Okay. Ja men då gör vi det. Sa vi. Och aldrig kört förut. Nej, visst. Och så lurade han ut en av kompisarna ut i skogen. Och det var lite fel för han liksom. Aha. Direkt på en endurobana. Ja. Medan vi åkte lite lugnare på en stig. Just det. Men jag känner, det här känns ju mer rätt liksom. Att börja på en äng. Ja, alltså... Det är väl så egentligen vad man ska göra. Man kan ju inte börja med att hoppa upp och göra det svåraste. Du kan inte hoppa upp på den största hästen och liksom tro att du kan kunna rida den liksom, till exempel. Och det, här så handlar det väl om förutsättningar. Mottrycken är ju vad den är, men att nu gäller det att ge dig själv förutsättningar för att kunna göra rätt från början liksom, med teknik och hitta grunderna helt enkelt. Så att och vad grundbitarna, grundstolparna är inom enduro helt enkelt och just hur man ska framföra hojen på ett bra sätt och på ett säkert sätt framförallt. Så att det är väl det som är planen och ambitionen med dagen. Så perfekt. Att, det låter det bra. Kommer bli väldigt bra. Ja. Men jag byter om eller? Ja, du byter om så tar jag och fixar lite bana och grejer lite. Så, nu är vi inne i Albins racebuss. Så jag har fått lite... jag ska klä på mig. Här är hans grejer. De låter vi vara. Här är mina prylar som jag ska dra på mig då. Så han sa det, jag sätter på mig grejerna så åker vi ut. Han lägger ut lite koner på gärdet för att se vilken nivå jag ligger på. Och sen tar vi det därefter. Åh, ska vi se. Åh, hej. Jag ser vad han tog vägen. Där ja. Nej, men varför var det en 300 egentligen? Nej, men jag hade ju vänner och de hade 250, 4-takt, 350, 4-takt, 2-takt och så vidare. Så sa han som har kört väldigt länge då, Peter, att nej, men kör en 2-takt för den tjuvstannar inte i backar och sånt om man inte är bra på att köra. Samt så rullar den istället för motorbromsar då. Ja. Så jag vet inte, det kanske är för... för proffsen kanske det är bra, men jag vet inte om jag har tagit vatten över huvudet, men ja. Nej, men jag tror att absolut är ett bra resonemang som man har haft. En tvåtakt är ju, precis som du säger, det är en lättare motorcykel. Det är inte lika mycket massa i motorn som ska köras runt på. Det är ju mindre vikt. Men det finns ingen direkt motorbroms på den, utan det är bara... Rulla på och det tror jag kommer vara till en fördel helt enkelt för din del. Just att komma in i körningen och inte ha massa andra moment och liksom likadant som att den kan slå stopp som en fyrtaktare kan göra den här. Tuggar väl mest bara på helt enkelt. Så att, och 300 det är en jättefin maskin och om du hade velat så är det ju bara att vri på rullen. Så då flyttar det på sig också som man säger. Ja, men jag märkte det. Ja. Så att det är en häftig maskin, helt klart. Vad har du för upplägg för mig nu då? Ja, jag tänker som så här. Att vi ska köra här. Jag har ställt ut lite koner här ute på gärdet. Gjort en avkortad slinge mot vad jag har kört här när jag varit här och tränat.
Vi ska komma igång, helt enkelt värma upp på cykeln, köra lite följa John, brukar jag tycka är kul och en bra uppvärmning. Jag tror ju att allting är nytt. Ja, det är det. Du ska ju bara liksom, att kanske bara framföra fordonet är ju en utmaning i sig kanske. Sen så är det lätta förhållanden idag, ja. I och med att vi är på ett ganska plant gärde. Men vi tar och fokuserar på de här teknikgrejerna om en liten stund, så att jag kommer inte säga att gör så här nu eller så här, utan kom igång, kör i din känsla nu, så tar precis. Vi och så börja tänka på det du sa. Ja, precis. Och armarna, armbågarna, hänga över styret, sitta ner när jag svänger. Framförallt armbågarna. Här idag så kan vi ju sitta ner större delen av banan. Ja. Men vi kommer ju gå igenom inbromsningsteknik och allting sen. Mm. Så, och även acceleration. Så nu tar vi bara rulla igång helt perfekt. Enkelt. Utan de är väldigt långt ut och de liksom är, det ökar risken för att vi ska slå i dem och haka in i saker. Sen så är det armbågarna som vi pratade om innan, de behöver vi ta upp så att de liksom hamnar i en högre position. Jag ser att vi arbetar med att försöka komma fram lite på cykeln. Foten, ja, in med foten, upp med armbågarna. Vad heter det? Hör du när jag skriker på? Ja, det är jättebra. Och ja, jag kommer på mig själv. Ja, nej, men, det är, men det är bra att du hör mig, för det, jag förstår ju att det är många saker att tänka ja. På. Men det bara så du hör mig, då kan jag ju påminna dig liksom. Ja. För det var, hade ju riktigt fina armbågar in i den långvänstern där nere. Ja, jag hade det. Ja. Ja. Det, och där vi, i sväng, du tyckte att jag är lite rädd när jag svänger. Ja, jag är i svängen för att lägga ner den. Jag vet inte, jag har ingen koll på cykeln när jag svänger. Nej, men jag fattar. Ja. Men då är det extra viktigt att just säga, grundposition är ju fortfarande att armbågarna ska vara så här. Ja. Men framförallt i en sväng, då är det ytterarmbågen. Som i vänstersväng, då vill vi ha upp högerarmbågen lite till. Så. Alltså du tänker att du ska trycka ner framhjulet liksom. Så, nu är halvtid, nu är lunch. Alvin fixar lite gott käk. Cyklarna står redo. Titta vad gott. Korven sån här dag, vet du. Det är service, va? Det är kaffe. Kaffe, ja, det är viktigt. Det här är, eller hur? Det är lite, det här är ju halva grejen. Ja, umgås, det, ja, snacka. Men precis, snacka lite. Och ja. Måste ju må lite gött också. Ja. Mellan träningspassen. Tjejerna, de har sin bokklubb och vi har vår enduroklubb. Absolut. Det är ju perfekt. Helt klart. Ja. Nej, det är, nej, jag tycker att köra enduro, grilla lite, ja. Köta lite. Det är ju det, är det man mår bra utav. Nej, men som sagt, första kåsan var 2013. Tog mig mål. Bara nöjd över att ta mig mål egentligen. Ja. Sen så var det ju lite skador. 14 körde jag inte. 15 hade jag precis kommit igång och köra efter att jag hade opererat mitt båtben. Fick bryta Uddevalla. 16 körde jag inte för att jag var inte frisk, eller jag var jättetrött efter säsongen. Jag hade precis kört Gotland helgen innan. Ja, kroppen sa ifrån liksom helt enkelt. 17 vann jag min första kåsa. 18 vann jag min andra kåsa. 19 bröt jag redan på andra sträckan på dagen, då jag tryckte min armbåge ur led. 2020 vart det ingenting. 21 ledde jag ju in på nattetappen där, hade en stor ledning på en kvart 20 minuter. Va? Så länge, långt? Ja. Jäklar! Och sen så tyvärr så fick jag motorhaveri. Med bara några sträckor kvar. Ja. Och sen nu i förra året då så vann jag igen. 22, ja. 22. Ja.
Så det har väl varit Kåsa-storyn helt enkelt. Under de, så länge jag har kört. Ja, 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 ja. Men du ska köra nu i år igen. Gotland. Allting här hemma. De tre klassiska loppen med Stångebro, Ränneslätt, Gotland, Kåsan. Och sen är det även en VM-deltävling som går i hemmaplan på, i Skövde. Där jag är ifrån. Så där ska jag köra och även nå ett VM i Finland. Så det är väl min säsong i år. Roligt. Ja, men det ska bli kul att följa det. Ja. Superroligt. Men det är samma kan man väl säga då. För ja. Det här kan bli intressant att se, vet du. Ja. Ja, vi får se. Men du behöver nog komma ut och kanske känna på någon tävling innan. Ja. Helt enkelt. Ja, jag ska försöka fixa det. Mm. Jag anmälde mig till Gotland i varje fall. Ja, så jag fixar... det är klart liksom. Ja, licens är klar. Anmälan klar. Då vart jag på så här 50 plus. Mm. Jag fyllde 50 i år. Så att... Då blir jag motionär 50. Ja, men det låter ja. Bra. Ja. Ja, ja, ja. Får vi se. Se hur det går. Men nu har vi ätit lite och ska vi köra lite till nu. Nu ska vi prata Albin om teknik. Yes, så... ska vi köra lite olika teknikövningar. Ja, jag går och sätter på mig grejerna och så ska vi ta det därefter. Åttan. Ja, har du talat om den? Nej, men jag förstår att det förstår. Man kanske ska åka som en åtta. Det är precis det. Vi behöver inte krångla till det med en så. Nej. Ja, bra. Ja. Hur lyfter jag upp hojen bäst? Den ja, ligger så. Hela bara. Ja, tar jag? Jag skulle säga så och sen bara. Det är tung, ja. Okej. Okay. Typ så. Ja. Nej men... Här är superbra träning. Ja men det här det är herregud, så basic. Herregud vilken bra träning. Det är så basic det bara kan bli. Ja. Och indirekt så skulle du kunna bara träna på asfalt liksom. Ja. Bara en vanlig slalombana. Utan... Det som jag vill att vi ska testa och få till här nu. Ja, okej. Han tänker köra. Det såg jag menar med att vi ska åka över fonen ja. Utan att köra på den. Fattar. Så det ser skitlätt ut. Det här är... Fråga dem om det är det. Ja. Ja. Vi nöter på bara. Oj, nu är det också här. Funkade sådär med ett uppdäck. Ska man starta på tvåan eller ettan? Jag startar på tvåan. Ja, gör det. Ja. Men jag tänkte visa en gång. Ja. Just med att nu så handlar det om att acceleration. Då liksom sitter det ganska långt. Liksom fötterna på pinnarna. Och så liksom fäller överkroppen lite grann. Så kommer in mot inbromsningen. Raka armar. Ja. Raka armar. Ja, perfekt. Sätter sig framåt. Jävlar vad fort det där. Okej, herregud. Det är bra. Det är bra ut. Ja, det är bra ut. Inga konstigheter. Jävlar vad fort han stannar. Ja, men det var inget problem. Nej, det gick väl ganska bra ändå. Ja. Jäklar vad fort det gick. Du kom upp bra fart här alltså. Ja, nej men det kanske det vart ändå. Men ja. Jag skulle märka att jag hade behövt
har lite luftning på frambromsen. Ja. Vet du vad jag kommer göra? Jag kommer ta det lite lugnare. Jag kommer inte hålla full som du gör. Nej, det behöver du inte göra. Jag vill ju känna först hur det beter sig. Absolut, det är inte jag sa. Nej. Du kör precis. Jag tar lite lugnare. Jag säger vad du känner, hur mycket du vågar. Men jag vill just få till en acceleration. Ja. Och sen så vill du sen så här, kommer du fram hit. Här tar du någonstans och börjar bromsa. Det är ingen dike där borta. För ingen dike. Jag kommer hamna i det. Här är det där bara lite vatten. Ja. Ja, men grymt. Okej, då sätter vi oss långt fram på hojen. Han är beredd, jag är beredd. Accelerationen börjar ju, vågar du gasa på redigt på en gång. Ja. Det du märkte var ju lite tidigt där just när du gasar på och det bara åp. Ja. Då fick du slå av, då, ja som sagt, då förlorar du tid. Lite tid och den feeling. Så att det där är ju väldigt viktigt att man just fäller över kroppen så du klarar av att hålla nere cykeln liksom. Just det. Och känner med kopplingen lite. Du kan ju, om man märker att den kommer upp, då kan man även justera och dra in kopplingen lite grann om det skulle vara så. En dag med Albin. Det var inte så här. Det här. Geggigt. Så jäkla roligt har det varit. Grejer som man liksom trodde man att man kunde köra motorcykel eller enduro eller vad. Tvåhjuling så. Glöm det. Vi kan ingenting. För man har fått lära sig idag. Så att, ja, det är verkligen kul. Och se Albin köra framförallt. Så duktig, så enkelt det ser ut. Det är som han dansar liksom. Det är som han har gjort i hela sitt liv. Det har han för sig gjort. Nej. Riktigt kul att se. Ja, jag måste öva på lite grejer. Förutom att du kan köra, du kan också lära ut. För oftast är det folk som är jätteduktiga på sin sport, men de kan inte lära ut. De är liksom ingen koll. Men du måste säga att du är pedagogisk och noggrann och liksom uppstyrt allting när man kommer hit och verkligen seriöst. Så att, känns jättekul att köra med dig, verkligen. Vad skoj. Ja. Ja, men, jag försöker göra mitt bästa för att nu då, du ska få en så bra upplevelse av det som möjligt. Och som sagt, nu när du även är ny i den här sporten eller idrotten, så vill jag ju börja i rätt ända, om man säger så. Börja på fina och lätta förutsättningar för vi ska kunna öva in rätt teknik i körningen och att du ska kunna få med en god och bra känsla till nästa gång liksom. Och kunna få med dig det hem helt enkelt. Grymt. Ja. Kanon, tack. Grymt. Så mycket. Ja, tack själv. Tja. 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 Säger ni hej och tack till Albin. Nu ska jag öva på det här vi har gått igenom, Albin och jag. Sen ska jag tillbaka till Albin om några månader, så ska vi se hur det går då. Vad han kan lära mig mer. Tja! Gör vi så här, jag glömde det. Albin har ett par goggles som han har kört med. Men jag tänkte vi ska lotta ut. Så i kommentarsfältet nere på YouTube ska ni skriva. Och då ska vi se vad det blir för tävling. Här har vi dem. Här, på briller. 100%. Så signerar de bara kanske. Ja. Det är roligt kanske. Det gör vi. Så de här har ni en chans att kamma hem här nu då. Ja. Superbra. Ja. Vad har du kört med dem någonstans? Eller de nya? Nej, de här har jag använt. Ja. Någon tävling? Absolut. Jag har kanske kört Gotland med dem. Så att han har riskerat att tappa för mycket. När han vet att han är så stark på slutet. Stångebroslaget. Ja. Flera SM-deltävlingar säkert. Så att de här har varit med. Ja, som ni ser så vann ju Albin Gotland med de här gogglesarna. Och för att vinna dem, då gör ni två saker. Ett, du går in på Albin Elofssons Instagram-profil och likar den. Två,
ni svarar på den här frågan. Och då vill jag veta, hur gammal var Albin första gången han började köra motorcykel eller cross? Och då vill jag årtal och månad. Och det svarar ni på här nere på YouTube. I kommentarsfältet skriver ni det. Är det flera vinnare så kommer jag dra och lotta bland dem. Så vi kommer utse en vinnare den 8 mars 2023. Så 8 mars 2023 kommer vi dra den lyckliga vinnaren. För att ni ska få reda på det fort, gå in och prenumerera på min kanal. Så kommer det upp en notis direkt. Får ni se vem som har vunnit. Lycka till. Ciao!